vi redo? Jo. Då har jag jobbat klart. Du har jobbat klart, ja. Då kan vi lämna brottsplatsen. Ja. Vi fick massa fina tips igår på Facebook. Så... Ja, jag ska hålla den här kameran rätt upp. Sådär. Så nu lämnar vi Sandhem. Hej och välkommen till ny film. Ja, god middag. God middag. Efter ett par dagar där vid Sandhem och Oxhagens badplats så har vi flyttat oss till Tiraholms fisk. Vid sjön Bolmen, Ja. som ligger här bakom. Nu är vi på väg ut för att kolla lite. Det vart ju fint väder. Härligt höstväder idag. Jag har haft regn på dagen så att... Ja, det ser bra ut. Ja, Lite krispigt är det. ja det är kyligt i luften men jättefint. Solen skiner och träden är gula. Och... Jo. Ja, vi tar en runda och kollar lite. Det gör vi. Och den här anläggningen till Tiraholms fisk ligger här borta. Jag vet inte om det går att se mot solen, men det ska finnas hotell och café och restaurang och gårdsbutik och lite allt möjligt. Och på den här ytan så är det ställplats för, jag tror det stod att det var 8 husbilar. Här går fotografen. Det finns ström, det finns vatten där bakom våran husbil. Det finns latrintömning där vid uppfarten. Jättefin utsikt ner mot sjön här. En liten badstrand här borta. Den tänker vi absolut inte testa. Det ser fint ut men... Och sen ska det finnas toaletter som är tillgängliga någonstans på anläggningen här. Och det står en soptunna här. Men som sagt, vi knallar en runda och tittar lite så får vi se vad vi hittar. Det verkar vara en glasscafé då. Jättefin uteservering. Dock inte så sugen på glass i alla fall just idag. Lite för kallt. Det ser stängt ut också. Men på en varm sommardag så. Här ligger restaurangen också med uteservering. Och mitt emot restaurangen så finns det 3 toaletter. Och de är öppna. Får vi sällskap där borta på ställplatsen. Det kommer ännu en bil. Det kom en precis när vi gick och så kommer det en till nu. Ja, på gården här så bedriver de ju yrkesfiske och fiskodlingar ute i sjön här. Och här hittade vi ett badkar med ålar ser det ut som. Ja, någon form av år. Och bredvid karen där vi hittade år så finns det gott om turistinformation för området här. Vi ser även information om att det finns en forskningsstation för miljöövervakning i sjön här. Här finns det mycket att se och uppleva. Här uppe bakom träden är ställplatsen. Lite längre bort här är badstranden. Nu är vi ute på en liten brygga. Ganska stor brygga. Kanske svårt att se på filmen här men det finns fiskodlingar där ute. Jag fick reda på att det finns en vandringsslinga bakom hotellet så vi tänkte ta en liten promenad.
Sträcka på benen lite. Ljungbyholmenmarschen, vandringsled och fråga 9 på en tipspromenad. Vi knallar väl en bit och ser hur det ser ut här då. Hotell och konferens. Ställplatsen där borta. Ja, nu har vi haft en fin promenad i skogen. Här på andra sidan ängen ligger ställplatsen. Hotellet till vänster där. Och alla de andra byggnaderna. Forskningsstation och restaurang och turistinformation. Vilken härlig dag! Ja, ny dag, ny promenad. Ut på Leråker. Ut på Leråker. Det får gå varsitt hjulspår. Ja, vi bestämde oss för att stanna en dag till här vid Tidaholms fisk. Det var lugnt och skönt här. Och sen bestämdes det igår att vi ska åka till Skallkroken efter det här. Ja. Så då tänkte vi att då står vi lika gärna kvar här en natt till och åker dit i helgen. Det är fredag imorgon. Så nu tänkte vi att vi ger oss ut och sträcker lite på benen och ser om vi kan hitta några andra fina områden än där vi gick igår. Vägen som gick över Leråkern där gick ner bredvid hotellet, så vi är liksom, kan man säga, på baksidan av hotellet. Och så rakt över mot vattnet. Och nu ser man lite bättre hur stor den här sjön är också. Holmen. Ja. Och underbart höstväder idag också. Vi har ju varit bestämt länge att vi skulle vara i Sverige hela oktober, men vi har ju varit mentalt förberedda på att det ska vara mörkt och tråkigt, om man säger så. Men det har det inte varit. Visst har det varit någon regnvädersdag, men de här dagarna har varit flera. Och det är fortfarande runt 10 grader på dagtid i alla fall. Ja. Men i morse var det frost på riktigt för första gången. I natt var det minusgrader. Ja. Här nedanför ställplatsen så finns det en grillplats. Badstrand.
Sen finns det en del bänkar utplacerade bort längs med kanten här. Jättefin miljö är det. För några filmer sedan så visade vi er att vi köpte en del nya prylar. Per packade upp lite paket där. Bland annat den här vattenkannan. Nu har vi satt i filter och funderat igenom lite hur den fungerar för oss. Och hur vi kommer att använda den. Det är en sån där vattenkanna med filter i som sagt som jag tänkt att den ska ta bort saker som man kan bli dålig av och smak. Och vi har köpt den framförallt för att vi är på väg ner till södra Europa där det är mer klorsmak i vattnet. Vi dricker ju vattnet från tanken i husbilen. Det är klart vi fyller gärna flaskor direkt från en kran ibland för att få kallt vatten och färskt vatten och sådär. Och på somrarna när det är varmt så ställer vi alltid vatten i kylskåpet. Nu visar det sig att den här kannan, jag tror att den är 1,4 liter eller något sånt där. Den är för stor så att vi kan ha den i kylskåpet. Men den är ganska snabb på själva filtreringen så att vi kommer att använda den för att filtrera vatten och hälla i flaskor och sätta i kylskåpet. Med den här kannan så kommer den med ett sticka, med ett instrument. Och den ska liksom visa när det är dags att byta filter då. När värdet är över 6 tror jag det var, då är det dags att byta filter. Så jag tänkte ta lite vatten i ett glas här från kranen och mäta. Ja, men det finns en knapp här så man håller in knappen och håller ner den i vattnet. Och då visar den ett värde. Och med vattnet direkt från kranen så står det 144 där. Dags att byta filter alltså. Jag tömmer i samma vatten här i kannan. Vi ser det rinner igen och filtret ganska snabbt ändå. Så tömmer vi tillbaks i glaset. Och så gör vi en ny mätning. Och nu visar han 0. Och det var resultatet förra gången vi gjorde det här också. Vi hade över 100, jag tror till och med kanske vi hade över 200 på det vattnet vi hade i tanken då. Och det blev 0 efter att vi hade kört igenom det i filtret. Så det verkar ju fungera i alla fall. Sen kvarstår det att se om den tar bort smaken, men det kan vi inte testa skarpt förrän vi kommer ner till södra Portugal. Men i och med att det var några av er som har frågat så tänkte vi visa det här. Som sagt, det finns olika storlekar på den här. Så om ni vill ha själva kannan stå i kylskåpet så får ni mäta och kolla att det passar innan. Vi gjorde inte det tillräckligt bra. Men vi tror fortfarande på det här att vi kan använda kannan för att filtrera vatten och sen tömma det på flaskor och ställa in i kylskåpet så får vi kallt vatten. Och vi kan ha mera vatten på sommaren när det blir varmt och mindre vatten på vintern när vi inte dricker lika mycket. Och vips så var vi i Haverdal. Skallkroken. På västkusten riktigt. Ja. Så är det. Och här har vi hittat på några husbilskompisar. Ja. Och inte vilka som helst. Nej. Nu är ni i Halmstad. Ja. Husbilsresa.se heter bloggen. Ja. Så nu ska vi gå ut på promenad. Nu ska vi gå på promenad. Det blir trevligt. Vad heter den? Skallen? Eller vad kallar du det? Vi ska upp till Skallen. Upp till Skallen. Och ni får hänga med. Vi hänger med. Ja, lite andfådd men nu har vi tagit oss ut på Skallen. Kort, delvis lite halvbrant men inga problem.
Ställplatsen ligger där nere typ. Tyvärr inga vidare vyer idag, men jag kan förstå att det kan vara häftigt här på en varm solig sommardag. Och här borta är tronen. Ska vi se om vi hittar någon som är värdig att sitta på den då. Ja, nu står jag uppe vid servicehuset här i Skallkroken. Ställplatsen ligger här bakom. Man har ett nytt servicehus på gång här också. Här. Och framför där så finns det sopsortering, latrintömning och råvattenstömning. Och här i servicehuset så finns det en utomhusdisk. Min cykel, jag har tagit fram den för jag håller på att tvätta idag. Det är praktiskt att ha den om man konkar tvätt fram och tillbaka, för det är en liten bit. Här finns det tydligen möjlighet att ta vatten. Kodlås får man om man bokar, eller koden till låset får man om man bokar. Det finns toalett och dusch här inne. Här inne finns det toa, dusch och tvättstuga. Vi brukar inte filma in så ofta, men det var faktiskt jättefräscht och fint här. Stor fin dusch som man kan ta loss, sitter inte fast på väggen. Och det är även en sån här stort duschhuvud där uppe. Jättefint. Den andra toaletten och duschen är lika fräsch. Och här inne hänger jag idag. Första tvätten står i, andra står klar och väntar på att den ska bli klar. Torktumlare. Vi ser en ho här. Och det kostar 25 kronor per maskin. Det är ett jättebra pris. Det är sällan jag har sett under 40 kan jag säga. Men hamnar brukar ofta vara rimliga. Till och med gratis på några ställen. Men 25 tycker jag är helt okej för en tvätt. Så vi får se hur många vi hinner med. Jaha, ja, nu har det blivit söndag eftermiddag. Och äntligen så var det dags att gå ut och promenera lite. Vi hängde som sagt med husbilsresa.se i fredags. Det var jättetrevligt, kul att ses. Lägger deras länkar i videobeskrivningen så kan ni gå in och följa dem också. De har blogg och Instagram som är jätteaktiv. Och igår kom jag igång lite sent, men det kändes som jag hängde i tvättstugan hela dagen. Och även idag, det var 3 veckor sedan senast vi tvättade och vi hade även sängkläder som skulle tvättas. Och torktumlas. Maskinerna sköter sig ju själva, men man behöver ju vara där för att flytta dem från en maskin till en annan och hämta den torra tvätten och sådär. Idag kom jag igång lite tidigare, men då var det lite strul på grund av att någon inte är van vid torktumlare. Vi har alltid haft ett rum där det har torkat så bra, så vi har haft kläderna hänga till tork. Så då fick jag lära mig lite nytt om torktumlare idag. Men nu är allt färdigt. Per gick för att duscha och jag kände att jag behöver lite frisk luft. Trots att jag faktiskt har använt cykeln och cyklat fram och tillbaka till tvättstugan. Vi är kvar i Skallkroken, som ni kanske ser, ni som känner igen er. Den här dimman som låg i fredags och igår börjar lätta, så kanske finns hopp om lite solnedgång här borta.
Ja, jag tänkte ta en promenad här på strandängarna eller vad man ska kalla det. Det är jättefint här. Och ställplatsen ser ni precis här borta. Som jag har visat er så har de jättefint servicehus. Tvättstuga som inte var allt för dyr. Men tyvärr har de höjt priserna lite på grund av strömpriserna. Så nu kostar det 280 kronor dygnet att stå här och man måste boka i förväg. I natt blev vi 3 bilar men i helgen så har det varit fullbokat. Jag pratade med en granne idag också som sa att det börjar även bli fullt på midsommar nästa år redan, så att vill ni hit på någon speciell helg så gäller det att vara ute i god tid tydligen. Ja, nej, men jag knallar en runda, se vad jag hinner medan Per är i duschen. Det känns som det finns jättefina strövområden. Det berättades om en gammal stor kvarn här borta. En kafeteria och grejer. Men tyvärr blir det inte av att vi lägger ut på några längre utflykter på det här besöket. Vi får se när vi kommer tillbaka. För det tror jag ganska säkert att vi gör. Här ser det ut när man kommer till ställplatsen. Som sagt, det är förhandsbokning. Man kan komma efter 1 och man måste lämna före 1. Här står det fortfarande att det kostar 250 kronor dygnet, men de har nyligen höjt till 280 på grund av strömpriserna. Det är 10 platser som är avskilda med blomlådor som det även finns gräslök i. Den är lite trött just nu. Och alla platser har även ett litet bänkbord. Ström till alla. Och vi har även vatten här precis bredvid våran. Det finns på en plats till längre bort där. Kanske 2. Annars finns vatten och tömning och fyllning och sånt borta vid servicehus eller nedanför servicehuset också. Ja, vi har haft ett par fina dagar och imorgon åker vi vidare. Troligen till Falkenberg. Vi har ett litet besök på Engelsson som vi skulle vilja göra. Vi får se imorgon bitti hur det känns och sådär. Men vi räknar med att det blir så. Kan väl passa på att visa miljöstationen, gråvattenstömningen och sen är det latrintömning och vatten där bakom också. Där kan man sätta på egen slang så det borde vara lugnt. Det finns även vatten där ungefär. Men som sagt, det fanns 3 vattenutkast vid ställplatsen också. Och här håller man på och utvidgar
servicehuset, eller bygger ett till servicehus kan man säga. Lite kvar, men det kanske är klart nästa år.